Välkomna allihopa till en ny video på kanalen. Idag så kommer det vara en simpel Q&A eftersom vi inte haft det på länge. Och vi har säkert fått in massa nya människor som inte känner till mig så bra. Det kommer alltså vara frågor som finns på Instagram. Jag la ut den här bilden, jag tror inte vi ser. Oj, så, den bilden la jag ut. Och så skrev jag där att vi ska göra en Q&A. Så vi har 106 kommentarer. Jag kommer inte ta med alla. Så jag kommer bara välja ut några och så bara snacka lite generellt, så kör vi. Lovina frågar, vem är din favoritspelare i PS, du är bäst? Jag vet inte ens om jag behöver besvara den frågan. Men Zlatan, självklart. Ville Nordstad frågar, din favoritmat? Ja, det måste ju väl vara typ kebabpizza eller någonting sånt, kebabtallrik. Alla älskar kebab, vem gör inte det? Fotbollsguren 05 frågar, vilken mobiltelefon har du? Jag har den här, var är kameran? Här, jag har en iPhone, varför är det så ljust? Fokusera, där, så iPhone 05. Vadå 05? iPhone 5. Erik Lennartsson 11, favoritspelare förutom Zlatan. Alltså, den här killen har koll. Jag kan nog inte bestämma en speciell spelare, men jag gillar till exempel jättemycket Alexis Sanchez. Jag gillar Neymar. Ja, Özil gillar jag också jättemycket. I am Elvin Born. Tycker du FIFA 17 är bättre än FIFA 16? Ja, absolut. Jag älskar FIFA 17. Min gode vän Mapadax har vi här. Ska vi se vad han säger. En fullspäckad heldag med Zlatan. Eller en liten roll i nästa Star Wars-film med 3-4 repliker. Du kommer synas över hela världen. Amen. Kom igen, Rasmus. Vem? Vad hade du tagit? Jag hade självklart tagit vara med i Star Wars-filmen. Nej, jag har ingen lust att vara där. Jag ser, jag fullspäckat hela dagen med Zlatan. Men jag vet inte hur Zlatan hade behandlat mig. Han kanske hade köttat mig för han, jag vet inte. Ni vet hur Zlatan är. Låt mig veta, vad hade ni valt? Ante Henriksson, spelar du tennis? Yes, det gör jag. Det är min favoritsport. Jag älskar att spela tennis. Gustav 11, vilka fotbollsskor har du? Jag ska ta och visa er. Om ni vet från min MyPlayer så vet ni att jag gillar starka färger. Det här är mina fotbollsskor. Då säger ni säkert, åh vad snygga. Men de är falska alltså. Men ingen bryr sig, vadå? Ingen vet att de är falska. Jag har köpt dem i Libanon och kostade på svenska kronor. Jag vet inte, typ 100 kronor, 150. Funkar helt bra, jag har haft dem ett par år. Jag älskar dem. Jag köpte dem bara för färgen. Alltså kvaliteten kan vara sämst, men jag köpte bara för färgen. Jag har lite mörk choklad här, vi käkar det. Jag tycker inte ens om mörk choklad. Jag äter bara mörk choklad för att när jag blir sockersugen så vill jag inte äta mjölkchoklad för att det är såklart mycket godare. Men då kan inte jag sluta äta. Så har jag köpt mörk choklad här för jag tycker inte om det. Men när jag äter det så blir jag sån, nej, jag vill inte ha choklad. Alvar Stuvstad, vilket är ditt favoritlag i Premier League? United. Och nu har Zlatan, såklart. Danne 36, 1200 rövskott av Zlatan. Eller Barre och Fillan blir dödad. Alltså, varför är det så jobbiga frågor? Nej, jag hade inte velat att Barre och Fillan blir dödad, men alltså få 1200 skott av Zlatan. Alltså, det är jag som kommer dö, men ja, det får man ta. Får offra mig för Barre och Fillan, absolut. Hampus Villander, hockey eller curling? Oh. Nej, hockey. Det är nog mer action i hockey än curling, snälla någon. Zabbez, Zlatan eller Diego Costa? Kessi 2005 frågar, vem hanterar Zlatan bäst, du eller Mapadax? Alltså, Mapadax är sjukt bra på att hantera Zlatan. Men jag tror jag är effektivast. Faktiskt. Han är Kevin, frågar, vilken är din favoritspelare i tennis och i fotboll? Okej, fotboll vet ni. I tennis är det Roger Federer. Och vi har Swedish Gaming här från YouTube, min gode vän. Var någonstans har du tänkt att jobba i framtiden? Alltså, jag hade velat vara i Sverige. Men jag vet inte hur lätt det är att få jobb i Sverige och så här. När man inte är specialist då. Så vi får se. Men alltså, jag vill jobba i Sverige. Därför. Helst i Göteborg då, självklart. Theo Verlander frågar, vilka var dina topp tre favoritämnen i skolan? Jag älskar idrott. Jag älskar idrott och jag gör det fortfarande. Alltså, även om jag inte har idrott så tränar jag hela tiden. Jag älskade NO. NO var riktigt kul. Jag tror matte blir den tredje ämnet. Jag var ganska bra på matte. FIFA Play 0 skriver, kan du ha fanträff i mitt hus? Let's go! Vi kör bara, ge mig bara adressen. Han säger bara, nej, driver bara. Kan du ha en fanträff i stan i Göteborg? Alltså, jag ska till Göteborg den 22. Jag tror inte jag kan ha en fanträff i stan i Göteborg nu i vintern.
vinterlovet. Men kanske på sommaren eller så har jag absolut inget emot det. Cantoro VGC, vad tänkte du när du fick glasögon? Jag typ såg fram emot det, för att jag tyckte jättemycket om Spider-Man. Och du vet, Peter Parker, han hade... Alltså när jag var ung då. Och Peter Parker hade glasögon så här. Han var lite sån skolnörd och jag vet inte vad. Så jag såg fram emot det. Men nu pallar jag faktiskt inte med glasögon. Det är riktigt irriterande. Så för er som inte har glasögon, ni är lyckligt lottade. Tobias Hellström, har du varit och sett Zlatan in real life någon gång? Du är bäst. Tack så mycket. Ja, det har jag en gång. I Göteborg, det var med min vän. Vi gick dit och kollade på när PSG spelade mot Real i den supermatchen. Vilket var faktiskt sämst. Det hände typ ingenting. Men det var kul att se Zlatan och Ronaldo på samma plan ändå. Pontus Lindberg 04. Har du sett en katt på en gaffeltruck på en rymdraket som åker till Tierp? What is this? Emil Ars, kan du dabba? Jag tror inte det. Fribbe 03, gillar du kött? Mwah. Me gusta. Kevin Anthony 101, vad är det äckligaste du har sett i sjukhuset? Åh, det här är riktigt vidrigt. Okej, jag kommer berätta om det vidrigaste jag har sett på sjukhuset. Och för er som inte tål det, så får ni jättegärna spola videon. Så ja, ni har blivit vanade. Okej, jag ska berätta om det vidrigaste jag har sett på sjukhuset. Och ja, det var när jag gick i tredje året, jag går i sjätte året nu. Då hade vi morfopatologi. Det är de som hanterar bland annat obduktioner. Om ni inte vet vad obduktioner är, så är det när någon dör i sjukhuset av en anledning som man inte vet. Och andra olika orsaker, så måste man göra en obduktion. Man måste alltså snitta upp, alltså skära upp personen, öppna, kolla organen, varför dog personen. Man måste hitta en orsak för att kunna meddela familjen, men även för att se vad var orsaken till det, som ledde till den här personens död. Om man inte vet det, det kan vara läkarens fel, eller det kan vara någonting som läkaren inte har sett eller missat. Så man måste kolla upp det, och det här är vad en obduktion är. Eller vad en obduktion är till för. Och jag fick vara med, alltså vår klass fick vara med när en obduktion skedde. Och det var för det första, alltså det var riktigt jobbigt att se. När vi sitter där, alltså vi sitter, tänk er en sal som har såna här, vad heter det? Det gick som trappor så här, som i en biosalong, lite så, sittplatser vill jag säga, sittplatser som gick så högre och högre upp. Och längst ner så hade vi då vår lärare, och vi hade ett lik där, alltså det var en död person som var mellan oss och läraren, och den personen skulle obduceras. De skulle göra obduktionen live på det sättet. Egentligen obduktionen i sig var det inte så problem när de liksom öppnade upp här, alltså här i kroppen, och så ta ut alla organ. De måste skära i organen, kolla det och ta prover. Det var inte, alltså det hade jag inga problem med. Man måste också examinera hjärnan. Vad är viktigt med obduktion är att du måste behålla ansiktet, för att den här personen ska begravas också. Alltså man måste se ansiktet, man måste se att det är den personen. Så man vill bevara så mycket som möjligt av ansiktet för familjens skull. Så när man ska ändå examinera hjärnan, det du får göra, det man får göra, man får, jag vet inte om ni ser, man måste skära upp här, alltså huden. Tänk er att man måste skära upp huden på baksidan av huvudet, för du vill komma åt hjärnan. Så drog de, alltså det här var det äckligaste. De drog skinnet från baksida huvudet, alltså de drog det så, och så la de det här. Alltså det var så äckligt, för de snittade baksidan här och drog skinnet så, och så över ansiktet under hakan. Bara för att man vill behålla ansiktet, man vill inte skada ansiktet. Och sen borrade de, jag vet inte vad, tog ut hjärnan och allt det där. Men det där var så äckligt, jag vet inte varför, men... Så det har varit det äckligaste eller vidrigaste jag har sett. Sorry för det. Jag varnade er. Kuddkrigaren, varför är du kung? Vad ska man göra? Robin frågar, min gode vän Robin, hälsa honom från mig också om ni går in till hans kanal. Varför har Fillad en star, one star weak foot? Vi vet alla att Robin har 5 star weak foot. Så sorry Barre, alla är inte lika skickliga som dig. Kanske borde hälsa Finland och börja öva lite på fotboll istället för att sitta och spela CS. Atle Norinder, har du något utländskt ursprung? PS, du är bäst.
Nej, jag är 100% svensk. Så här är det. Min pappa är från Libanon och Brasilien. Libanon, Brasilien. Och min mamma är från Filippinerna. Och jag är född och uppväxten i Sverige. Så, ja. Jag har en, jag är en stor smoothie. Allt mixat. Och så får man mig. Det var alltså allt för den här Q&A. Ni får jättegärna droppa en like om ni tyckte om det. Så kommer jag försöka göra det här lite oftare, för jag gör väldigt sällan Q&A. Men jag tyckte det här var faktiskt riktigt kul. Så då hoppas jag alltså att ni får en helt fantastisk och underbar dag. Arigatou gozaimasu.